Ja, gott folk. Nu är jag på väg ut på nya äventyr. Det är lördag den 6 maj. Och jag är på väg ut på en 3-dagars tur till Norrbottensfjällen. Arjeplogsfjällen ska närmare bestämt. Och det blir då skidåkning. Men nu är det ju så här att är man ute den här tiden på året så ska man vara väldigt försiktig med renar. Därför att det är nu de håller på att kalva. Så därför har jag kollat med de lokala samerna vars de har sina renar just nu. Och de kommer ha sina renar ungefär 4-5 mil längre österut jämfört med vars jag ska vara. Så det kommer nog inte att vara några problem med att jag stör några renar där jag är. Det jag är mer orolig för just nu är att det är väldigt lite snö. Det är nog fasiken mindre snö här än vad jag har hemma. Jag bor 20 mil österut. Men jag ser fjällen stundtals ibland och det ser ut att vara tillräckligt med snö. Men det kan ju bli lite spännande för som det är just nu är det inte mycket snö alls. Det är lite någon decimeter i bästa fall. Och i sollägen är det ingen snö alls. Så det kan ju bli jättekul. Man ska åka skidor och så är det ingen snö. Men jag får hoppas att det är bättre där dit jag ska. Det blir alltså precis vid norska gränsen här i Arjeplogsfjällena. Dit jag har tänkt mig. Och där, ja nu ser jag lite fjäll här och det ser betydligt bättre ut. Vid själva fjällen. Så jag hoppas att det kommer att funka. Jag får filma lite mer där jag kom närmare målet. Jag har en halvtimme, 45 minuter kvar innan jag är framme där jag tänkt börja. Så jag återkommer. Och nu börjar jag på närmare mig dit jag har tänkt mig och det ser ju faktiskt betydligt bättre ut här. Det är nog tillräckligt med snö för att kunna åka. Kolla vilka fjäll. Ja, det blir fint det här. Så där ja. Jag har tagit mig någon kilometer från parkeringen. Ja, det är ju faktiskt rätt så hyfsat. Det duger! Eller hur? Fy fanken vilket väder jag har. Tyvärr säger prognosen att det bara idag det är fint väder. Imorgon ska det mulna på. Men det gäller att passa på. Så jävligt fint det är. Och kanonföra. Det är jättebra snö. Stenhårt överallt. Jag tror till och med man kan gå om man vill. Men det går ju lite lättare med skidor. Oj, men det är varmt. Och det var jobbigt uppför. Åh fy fan ändå, vad fint det är. Ser ni? Det är gudomligt. Det var jävligt mycket skotrar där jag startade, men ja, jag hör någon långt bort. Men inte här, det är ingen skoterled just här. Så jag har för mig att de får bara köra efter skoterled från 1 maj. Eller någonting sånt. Tror jag. Ja, fint där. Nu ska jag vidare och se om jag hittar något fint ställe. Jag tror fan jag slår läger snart. Det är så jävla gudomligt här. Dessutom har jag öppet vatten här. Jag tror att det är öppet vatten lite längre upp också. Jag tror jag ska ta mig lite längre upp och få se hur det ser ut där. Vi ses. Ja, här har ni sprungit något djur. Och jag är ju sån optimist att jag vill säga att det här är fjällräv. Men det är ju säkert inte. Det är ju säkert någonting helt annat. Vi kan inbilda oss att det är fjällräv. Det är mycket trevligare. Ja, det är ju trevligt som det är, även utan fjällre. Fy fan, vilket väder. Oj, oj, oj. Jag är lite andfådd.
Jag ska dit upp någonstans. Får jag se hur det ser ut där. Om jag har någon utsikt då kanske jag slår läger där. Ja, jag återkommer. Så där ja. Ja, jag hittar lägerplatser. Inte helt uppe på högsta punkten här, men rätt så högt upp. Och vacker utsikt åt precis alla håll. Jag ska göra ett panorama. Jag har en liten kulle bakom som ni ser. Jag ska göra ett panorama därifrån sen när jag har slagit upp tältet. Ska ni få se. Finns några fjäll här. Man ser ju norska fjäll också. Norska och svenska fjäll. Och det tar mig fan tyst nu. Jag hör inte ens en skoter någonstans. Jo, där. Jo, väldigt långt bort hör jag någonting. Sydväst. Det går en skoterleder i närheten av parkeringen. Så det är väl där de kör. Men de här nya fyrtakterna hörs ju så jävla lite. Det var ju värre med de här gamla tvåtakterna. De levde ju jävel. Sen tror jag de som är ute och kör nu är inga busåkare. Busåkarna är ute och kör den där lösnö. Och det är ju inte löst någonstans. Det är ju stenhårt överallt. Jag tog inte med mig några snöskor. Jag tror att det ska gå bra att slå upp tält utan dem. Att man kan gå på skaran. Så det återstår att se. Ja, nu ska jag upp med tältet. Får vi se sen. Där har jag tältet nu. Jag är inte riktigt färdig än. Jag ska sätta upp lite mer stormlinor. Jag gick en sväng och så ser jag de här spåren. Och det ska kunna vara för någonting. Jag ville att det ska vara järv. Men det såg lite litet ut tyckte jag. Lite för kort steglängd. I och för sig, de kan ju gå sakta. Men ja, det är väl tveksamt att det är järv. Men vi kan låtsas att det är järv. Det blir mycket mer spännande då. Det är ju där gamla spår. Man ser det. De är flera dagar gamla. Så han är då inte kvar här i alla fall. Ja. Ja, det stora värld. Oj. Vilken dag att vara ute på fjäll. Det är helt magiskt. Och så blåser ingenting. Solen skin. Åh, vad härligt. Man blir anfådd bara av att sitta och gro. Ja, jag jobbar lite grann. Jag håller på att smälta snö nu. Jag ska fixa någonting att käka. Klockan är drygt ett. Jag hade ju tänkt att jag skulle fara på dagstur nästan direkt. Jag hade fått upp tältet, men jag tror fan jag väntar ett par timmar. Jag tar det lugnt och sitter i solen och har något gött. Och käka, drick någonting. Och så far jag på eftermiddagen kvällen. Nu går jag att åka till säkert 9 ikväll innan det blir för mörkt. Så det blir nog en eftermiddagskvällstur istället. Nu är det så jädra varmt. Jag sitter i t-shirt och svettas. Jag har en sån här Exped upplåsbar madrass. Och så ett fodral till den som går och viker ihop till en stol. Och det är så gudomligt skönt. Så har ni inte det, skaffa. Tips. Ser ni pinnen som är bakom? Det är faktiskt ett ledkryss här. Där. Men jag vet inte vad det är för led. Jag ser varken skoterspår eller skidspår eller någonting. Och det enda krysset jag ser är det där. Så jag vet inte om det är något gammalt som har blivit kvar. Ja. Nej, nu ska jag snart fixa mig någonting att dricka. Ha det. Så där ja. Nu har jag smält snö. Fixa både dricksvatten och nyponsoppa. Så nu ska jag ta och lång lunch här i solen. Klockan är väl 1:30 ungefär. Så jag ska ta ett par timmars siesta och käka och dricka. Och sen blir det nog en tur i faggorna här och se hur det ser ut.
ett par timmar. Jag vill ändå passa på idag. Imorgon skulle det inte bli lika fint väder. Men nu är det så himla varmt och skönt, så nu vill jag inte göra någonting annat än bara sitta och ha det gött. Det är jävligt tyst. Inte ett ljud någonstans. Nej. Helt tyst. Ja. Helt sagolikt. Tack så käka. Vi ses. Jag hade utlovat ett panorama från den där kullen. Men nu sitter jag så jävla bra där jag sitter. Så jag filmar härifrån istället. Där ser ni alltså tältet och det där är västerut in mot Norge. Och det är lite fjäll. Fjäll där. Både där och där. Jag hängde upp jackan på tork. Det blev lite svettigt. Ta sig hit upp. Ja, så ser ni ut västerut. Jag kan ta och visa lite grann. Söderut, om ni ser någonting, för all sol. Och så österut. Så, nu är det klart. Jag har sagt att det är fint här. Det är jävligt fint här. Jag ska filma åt andra hållet så att ni får se. Så här ser ni ut. Det är väl inte allt för tokigt. Men det är jobbigt att åka upp för. Det är som att uppförsbacken aldrig tar slut. Men. Upp en bit till. Jag har en. Dit upp hade jag tänkt om. Se om jag ser någonting där. Om jag tar mig upp. Så lite snö där. Men några väg ska jag ta mig. Får se där jag kommer upp hur det ser ut där. Där borta i bildens mitt ligger Skellefteälvens källflöde, Ikisjaure. Men man ser det inte härifrån. Man måste nå upp på nästa höjd. Eller nästa. Precis som det är i fjällen. Och där höjderna tar som aldrig slut. Ja. Jag ska testa en höjd till. Eller en till. Så där ja. Nu tar mig inte så... mycket högre upp innan den börjar på bära väg nerför igen. Och det var jag inte så sugen på. Åka åt fel håll. I alla fall där uppe i mitten där ligger Skellefteälvens källflöde Ikisjaure. Och så i här dalgången hitanför det där berget där rinner och Sildut Jokko. Som är då bergen på Skellefteälven. Sen blir det inte så mycket mer spännande för resten av älven är ju reglerad. Så det är lite tråkigt. Men här uppe är det fint som attan. Jag har faktiskt aldrig varit just här på vintern. I den här delen av Arjeplogsfjällen. Jag har varit på andra ställen men inte just här. Jag har varit mycket på sommaren. Det går en väldigt fin vandringsled här. Som är väldigt trevlig. Som startar vid parkeringen vid vägen och så går den. Upp till Joron här där vi Sildut Jokko och så över där och så upp till Ikisjaure och så fortsätter den upp mot Padjelanta. Så det är ett tips
om någon ska ut på vandring. Ja, nu hör jag skotrar någonstans. Det går ju en skoterled där till Ikesjaure. Och vidare mot Mavas. Men den går i någon dalgång där bakom de där fjällen, tror jag. Så därför man sällan hör dem. Och det är ju bra. Ja, ja. Nej, nu ska jag ta en lugnt här en stund. Och bara njuta. Nu är det middag på gång. Bacon. Sen har jag... En termos har jag ris. Sen är ris i påse. Den får gå till sig där i lugn och ro. Och när den är klar, när ris är klart, då ska jag hälla ris i baconet. Så riset suger åt sig lite flott. Och sen blir det en jävla massa västerbottensost ovanpå. Jag tror jag kommer må som en kung efter den här middagen. Bacon! Och där ja, nu har jag hällt ris i bacon. Så nu ska du få suga åt sig lite vätska. Och sen blir det dit med en massa ost. Jag ska röra om också. Men det går att göra, laga mat och filma samtidigt. Ja, vi ses! Så där ja. Jag har rört om så att riset får suga åt sig lite baconflott. Och det blir jättebra för hjärtat. Oj, oj, oj. Sen på med en massa ost också. Det blir en ny bild, en ny film efter det. Där blir dejl. Åh, oh, jävlar vad den börjar lukta gott. Åh, oh, Västerbottens ost. Mm, nu ska jag röra om det där. Jävlar om det här var lukt-tv. Jävlar vad gott det lukta. Oj, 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 oj. Nu blir jag bräka i sig det här om en liten, liten stund. Jag hörs. Jag är Jesus i himlen. Åh, vad mätt jag blev. Och det var ju så gott som jag trodde att det skulle vara. Åh, men nu tror jag att det blir kolmanstan. Jag vet faktiskt inte ens vad klockan är. Men den håller på var 7-8 tror jag. Jag hoppas på norrsken ikväll. Det skulle vara ganska magiskt. Men jag har faktiskt inte kollat prognosen. Aj, jag får väl vara ut sen ikväll då. Checka läget. Jag har ju faktiskt uppkoppling här. Det är ju ytterst sällan man har det då man är i fjällen. Men nu är jag dels inte så fruktansvärt långt från vägen. Och sen så ser jag masten från tältet. Sitter en mast på ett fjäll längre österut. Så det är inte så konstigt att jag har jättebra uppkoppling. Så jag ska lyssna på en fotbollsmatch. Nu medan jag hamnar i koma. Får se. Och sen ut och se om det blir någon norrsken. Nåja. Nu är jag sliten. Ha det. Ny dag. Nya möjligheter. Jag vill säga. Det är inte alls så illa väder idag. Det är mulet, men solen syns ändå. Och det är ingen snö och ingen regn. Snösmältning. Det är väl det första man börjar med. Jag hade kvar lite vatten, så att det är lite vatten i botten. Det blir bättre, mer effekt. Så ja, ska det bli kaffe. Kaffe och mackor till frukost. Jag tror jag skippar gröten idag. Jag har fortfarande mätt sen middagen igår.
så ja, blir någon macka och lite kaffe. Sen blir jag väl ut och åka skidor en sväng. Se vart man drar iväg. Jag har inte riktigt bestämt mig. Tältet får stå kvar. Det blir bara en dagstur. Ska väl ha med mig någon soppa och några mackor också, gissar. Åja, nu är det bara att smälta snö och koka kaffe och fixa och dona. Hej då! Där ja, nu är jag på väg igen. Jag har lämnat tältet, det får stå en natt till. Nu är jag ute på en dagstur. Jag ska se om jag tar mig upp på ett fjäll som är i närheten här. Bäno heter fjäll. Men jag ska inte förta mig. Jag har nämligen legat sjuk i 3 veckor innan det här. Jag missade bland annat påskresan som vi hade planerat med 3 kompisar, så de fick fara själv. Då låg jag hemma i feberfrossa. Och jag känner väl att orken är ju definitivt inte vad den borde vara. Den är väl sällan vad den borde vara, men den är mycket sämre. Jag kollade bland annat på GPSen i morse var jag egentligen hade tältet. Och tältet är 1,5 kilometer fågelvägen från bilparkeringen. Så det är ju nästan rekord på att tälta nära. Men likförbannat där jag har tältet, det är otroligt lugnt. Man hör nästan inga skotrar. Och det är jävels med skotrar här. Varenda parkering från Sandviken upp till norska gränsen var full med bilar med släp när jag kom igår. Och jag kom väl kring 10:30. Men det är förvånansvärt få skotrar man ser eller hör. Och de är väl på andra ställen. Som jag tror jag sa det igår, att jag tror att de får bara åka efter skoterleden nu i maj. Och här är det ingen skoterled. Så här är det lugnt. Som vanligt är det inte ett ljud av någonting. Igår flög det förbi en fågel ovanför tältet, men då var jag inne i tältet så jag hann inte se vad det var. Det är nog det enda djur jag har sett eller hört. Sen ser man ju lite spår här och där också, men det är ingenting. Allt. Nej, nu ska jag se om jag tar mig upp på fjället här. Vad jag har för ork idag. Och har jag dåligt om ork, då ger jag mig helt enkelt. Jag ska ta och filma fjället också. Alltså dit upp jag ska någonstans. Det är inte så himla högt. Jag tror det är 1000 meter eller någonting sånt. Så det är ju ingen jättefjäll. Och så är det ganska... Alltså det är lätt. Det är inte så värst brant heller. Så vi får se hur långt det tar mig. På kartan finns det utmärkt en gammal vandringsled. Från Märkenäs och mot Joro. Och det är antagligen den här. De här stenarna. Så där är alltså, borde den alltså inte vara några problem att hitta. Den vägen om man går på sommar. På kartan är det en sån här. 3 prickar. Led. Och här väl att då syns den inte så värst väl. Men har man de här stenarna. Då är det ju jättelugnt. Ser likadant ut åt det andra hållet. Du ser kanske längre bort är det 2 stenar till som står upp på bortre åsen. Så det är inga problem. Jag har besök i dalgången jag just har passerat. Där är ett gäng som antagligen kommer med skoter. Som jag inte ens har hört. Det är då 5 personer och sånt där nere i dalgången där jag precis har åkt. Ja. Sånt är livet. Ja, jag ska fortsätta uppåt.
blev paus ganska snart efter förra filmen. Nu drack jag vatten och kom på att dricka mig på en soppa innan jag ska fortsätta längre upp. Där ser ni kanske en lite fina fjäll i bakgrunden också. Det är därifrån jag har kommit. Det är ganska skönt. Eller? Det är väldigt skönt. Ja, jag har inte mer att säga just nu. Drick upp nyponsoppan och sen dra iväg. Så. Ja, det där är mina skidor. Åsnäs Nansen. Och på sånt här före är de ju gudomligt. När det är löst, då är det väl inte lika bra, men då är det hur som helst svårt att hitta bra skidor när det är löst. Då vill man ju helst ha 9-fotstegsnäsare, men man har sådana till fjäll så är det inget roligt, för de går inte svänga. Så det där är en jävligt bra fjällskidor enligt mig, åtminstone när det är hårt. Stavarna, militärens överskott. Kan nog döda en björn med dem. De är tung som satan. Och egentligen alldeles för lång. Så där har jag förbättringspotential. Någonting jag ska antagligen byta ut. Så har ni några bra tips kan ni gärna tipsa om bra stavar. Tack och bok. Så där är jag. Nu är jag nöjd med dagens utflykt. Jag är inte uppe på toppen, jag är på en fyrtopp. Men ska jag fortsätta, då måste jag ner igen och så upp. Och det är så roligt att jag inte tänkt ha det. Om jag minns rätt nu så har jag ner för hela vägen här till tältet. Så då blir jag att ta av stighudarna nu och bara glida ner. Jag har korta stighudar. Det har funkat riktigt bra. Normalt sett att skapa berg vill jag ha långa stighudar, men här var det inte så brant. Nu då jag ska ner, för då är jag ju ingen skidvirtuos direkt. Så det blir inga fina telemarksvängar eller någonting sånt. Utan det blir antingen startlopp. Eller att åka från kant till kant som någon gammal gubbe i slalombacken som bara är i vägen. Jag är ju en gammal gubbe. Men nu är jag ju inte i vägen, för jag är ju själv. Så det gör jag som jag vill. Men här uppe blåser lite grann. Så det blir inte att sitta någon länge här. Jag ska dra i mig lite nyponsoppa och så ta av stighudarna. Däremot ska jag vända på kameran så ska ni få se vilken jävelsk utsikt jag har. Så det ska ni också få njuta av. Så här är alltså utsikten. Det här är väl i princip norrut, och så ska jag panorera lite grann så att ni får se mot norska gränsen. Västerut hur det ser ut. Alltså det är ju rätt skapligt. Det dug. Men vad tycker ni? Jag får gärna kommentera. Nu ska jag försöka filma lite grann när jag åker ut. Det tror du väl sluta med en vurpa. Jag ska i alla fall testa. Nästan platt. Ja, nu bär det nu iväg igen. Det är en jävligt fin utsikt igen.
nu blir lite väl mycket ut för dit ni ska jag. Nu stänger jag av kameran. Ja, där nere står mitt tält. En röd och gul prick i det oändliga. Oj, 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 oj. Kolla. Kolla bara. Ja, nu ska jag utnyttja den här backen så gott det går. Få upp så hög fart som möjligt så att det går lite så långt som jag kan. Känner lite upp för just i tältet. Nu blir nästa startlopp. Tjoho! Sådär, nu är jag tillbaka i tältet sen någon timme. Och jag har gjort det jag är allra bäst på, nämligen visslägga och slappa. Nu ikväll och i natt ska det börja att blåsa lite mer och så eventuellt kommer lite snö. Så det kan ju bli spännande att se hur tältet uppför sig då. Jag har ju inte använt det här tältet så mycket. Jag köpte det i somras och har hunnit testa det en gång före den här turen. Men det är ju ett riktigt tält så det ska ju inte vara något problem. I alla fall det blir då ingen kvällstur nu i och med att det ska börja blåsa så mycket då. Kan jag lika gärna bara ligga och slappa i tältet och lyssna på P1. Så det blir bara lugnt. Och så imorgon bitti då drar jag väl iväg ner till bilen. Eller imorgon bitti, imorgon på förmiddagen. Jag ska inte överdriva. Jag lär inte vara uppe så tidigt. Så nu blir jag och fortsätta slappa. Jag ska dricka lite grann och ta det lugnt. Ha det. Sen återkommer jag väl när det börjar blåsa. Så får ni se hur det, vad som händer då. Ja, då var det dags för middag igen. En av mina följare sa att ris är en grön sak. Och eftersom jag inte vill framstå som någon sån här renlevnadsmänniska så skippar jag ris idag. Det blir bara bacon och ost. Det tror jag att det blir jättefint. Det kommer att lukta lika gott i alla fall. Utomhus, alltså utanför tältet, där har det börjat snöa nu. Och det skulle tydligen snöa i natt, eller i kväll och i natt. Och kanske till och med lite regn i morgon bitti. Så då känns det extra skönt att sitta här inne. Det blåser inte så värst mycket än. Det blåser lite grann, men det kan inte vara mycket. Åh, nu ska det där få stekas ordentligt och sen ska jag hälla ditt ost och röra om och sen är det bara att bräcka i sig. Ja det. Så där är han, nu börjar den likna något. Och så på med en massa ost. Åh! Dejlig! Ska vi se om jag kan röra om utan att knuffa om kullgrytan. Så där ja, det där blir perfekt. Känner ni vad gott det luktar? Oho, ja, då är det morgon igen. Det har varit en ganska lugn natt. Det har faktiskt inte blåst så värst mycket. Jag tror det är nu det blåser som värst och det är inte alls farligt. Kom lite snö igår kväll. I natten till och med regna. Men inga mängder. Nu blir jag och käka frukost. Packa upp grejerna och så dra. Så kommer jag inte ihåg att filma dem mer så. Ska ni ha det bra. Jag ska försöka komma ihåg att filma där jag packar allting färdigt. Men då är det där med minnet också. Om inte annat så hörs vi någon annan gång. Så där ja. Då hade jag packat färdigt. Fulkan redo. Skidorna redo. Så nu är det bara på väg ner till bilen. Det ska inte ta så lång tid. Det är hyfsat fint idag också. Det blåser lite mer. Lite mer moln. Men det lär bli fint idag också. Men nu lär jag inte ska filma dem mer. Så hoppas att ni njuter av den här filmen.
Och gillar ni den så tryck in en tumme. Kommentera gärna om det är någonting ni undrar över. Hej då!